Idag, Nils, så är tanken att vi ska börja programmera med Python på Microbiten. Mm. Och jag befinner mig här på microbit.org och vi har ju inte programmerat med Python tidigare. Så var börjar jag någonstans? Man börjar med att trycka på Let's Code. Då gör vi det. Och då kommer jag till den här sidan med alla olika programspråk. Mm. De olika editor som finns där. Precis. Och den editorn som vi väljer då, det är den som heter Python kort och gott. Ja. Här ser man ju lite olika information. Man kan börja med editorn. Det finns dokumentation, lektionsplaner. Och sen finns det en ny beta-editor här för radion. För de håller på att utveckla den här. Så när man tittar på det här så kan det se lite annorlunda ut. Men det man ska leta efter det är Python-editorn helt enkelt. Mm. Ja. Då tar jag och drar igång editorn. Ja, vi kommer att öppna dokumentationen som en ny flik. För det är ju bra att ha dokumentation när man jobbar med Python och liknande. Okej, så jag öppnar upp den så att jag har den här bredvid. Ja. Och så kommer vi tillbaka till den lite senare. Yes. Och här öppnar jag editorn helt enkelt. Då ska vi se när den startar igång. Där kom det igång. Mm. Och här ser jag ju redan från början lite kod. Mm. Ja, så när man öppnar den här Python-editor för första gången så får man en bit exempelkod som man kan leka runt med. Och, men om vi bara börjar någonstans, alltså, varför heter det Python och varför är Python en grej att jobba med? Det är en bra fråga. Det finns ju många olika programspråk och Python är en som man kan välja. Och det är ju en bra programspråk att börja lära sig programmera med eftersom den är ganska enkel att skriva, ganska tydligt. Men det är ju också ett programspråk som faktiskt används varje dag världen runt. Vad kan man använda Python till? Vad finns det för tjänster som använder det? Till exempel YouTube och Dropbox och Instagram är ju tre bra exempel som använder sig av Python. Så det kan vara riktigt stora tjänster helt enkelt. Och varför kallar man programspråket för Python? Ja, det kommer ju från Monty Python. Filmen där. Okej, okay, alltså Monty Python, de brittiska komikerna. Precis, ja, det var inspirationen till namnet. Okej, okay, ja men då så. Då känns det på en gång lite roligare att koda i det. Ska vi ta och titta lite grann i editorn här? Visst. Jag ser att det finns lite kursiv text med en sån här en hashtag längst fram, högst upp här. På första raden, precis. Ja, precis. Vad betyder det när det är kursivt med en hashtag? Det där är ett kommentar, så där kan man skriva vilken text som helst som är till för att förklara vad är det din kod gör för någonting. Så när jag skriver en hashtag först och sen skriver text ja. Då är den inte liksom själva koden utan det är kommentarer om koden. Precis, din dator kommer inte att läsa den här raden, det är bara för dig som person som läser koden. För att där kan man skriva en liten kort förklaring vad som faktiskt händer. Sen på rad 2 här så står det from microbit import här. Ja. Och vad betyder den? Det betyder att den tar in en hel del av kod som vi kommer att använda oss av. Och det är ju den kod som man behöver för att kunna styra microbit. Så när jag skriver programkod för microbiten så behöver jag ha med den här raden för att microbiten ska förstå att nu är det kod som kommer här. Det är den här hela biten av kod som gör att vi kan skriva ett väldigt kort program som är bara några rader. Men i bakgrunden så använder den en massa med kod som någon annan redan har byggt. Och som vi inte ser här. Ja. Utan det är liksom det är nivålager av kod. Som det vi programmerar med här det är liksom förenkling. För att göra det lättare för oss. Och så bygger det på massa tidigare kod som finns under. Ja. Okej. Okay. Om vi tittar vidare på vad vi ser här så har vi på rad 5 så står det while true colon. Mm. Vad är det här för något? Så det här betyder ju så länge att sant är sant. Då ska vi göra koden som ligger på insidan av den här while loop. Så det här är en villkorad sats på något vis. Att när det står while true så betyder det att det som är innanför det här, det är det som gäller hela tiden.
Ja, precis. Så eftersom det står ju true, sant, och sant är ju alltid sant, så kommer den här fortsätta som en loop i evigheten. Den kommer bara fortsätta och aldrig sluta. Så den koden som är nedanför här, det kommer bara snurra runt, runt, runt? Ja, man ser ju att den koden som ligger där under är lite flyttat till höger, och det betyder att det sitter som insidan av den här while loop. Okej, så när den är indragen här med en precis. Tab, ja. Då finns det inuti true. Ja. Och så, innanför true... Så de här tabbar är väldigt viktigt i Python att ha dem rätt. Okej, så om jag skulle till exempel här på rad 9 vilja göra mer inuti den här, då skulle jag vara tvungen att göra en tab där för att det skulle finnas där. Ja. Och om vi då tittar vad det finns för någonting som är i den här while true-loopen, så är det tre rader med kod. Mm. Och den första, där står det ju display.scroll och så en parentes med text inuti med så här fnuttar. Mm. Det känns ju som att det handlar om att den ska visa någonting här. Ja, det kan man nästan gissa vad den gör. Den kommer att visa upp den texten på skärmen av Microbit. Så den kommer att scrolla förbi. Så den här texten Hello World som är innanför parentesen och snuttarna här, den kommer glida på i LED-lamporna på Microbiten helt precis. Enkelt. Ja. Och sen då om jag använder min slutledningsförmåga här, display, då betyder det att den ska visa något nytt. Ja, vi kommer använda skärmen igen. Och den ska visa, och sen inom parentesen så står det image, en bild. Mm. Och den bilden är ett hjärta. Mm. Ja, så den kommer visa upp ett hjärta, figur på displayen där. Och den nästa rad, sleep 2000, den förstår jag inte riktigt. Mm. Sleep, sova, betyder att programmet kommer att pausa, det kommer att stanna där lite grann. Och nu står det 2000, det betyder 2 sekunder. Okej, så det här är millisekunder alltså? Ja. Så 2000, 2 sekunder som den pausar och sen så börjar den om igen? Ja, så där börjar den om tillbaka till början av while loopen där. Okej, så om jag nu då skulle välja att trycka på download, ladda ner den här koden och föra över den till Microbiten, då skulle vi få den här, då skulle det bli det här uttrycket. Ja. Jag är lite sugen på att ändra det här, känner jag på en gång. Ja. Så jag tänker att jag vill skriva mitt namn på den här namnskylten. Och då ska vi se, då tar jag och tar byter bort ut den här texten till Carl. Ja. Sen känns ju den här bilden med hjärta, den känns, jag skulle vilja byta den också. Mm. Då kan vi titta på vad som finns för bilder. Det finns ju ett antal bilder som är färdigbyggt som man kan använda sig av. Och för att veta vilka som finns så går vi in i dokumentationen som jag har öppnat där. Ja, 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 den andra fliken vi hade. Ja. Och om jag öppnar den. Här finns det ju väldigt mycket information. Ja, precis. I vänster sidan av menyn så finns det väldigt mycket där. Och det börjar med introduktioner med väldigt bra exempel för att lära sig Python på Microbit. Så det finns väldigt mycket information här som man kan läsa igenom. Men det finns ju också att man kan läsa upp för varje bit som finns i den här koden som man kan använda på Microbit. Vad den har för funktioner och inbyggda saker. Så om vi kan hitta den här bilden någonstans. Ska vi se här. Images har vi här. Ja. Och så det här är en tutorial, en introduktion precis. På bilder. Så här ser jag hur det går till när man ska använda display show image-kommandet som ju var där. Ja, precis. Det är den som jag använder. Och här nere så ser vi en lista på olika bilder som skulle kunna vara, nu vet jag inte exakt hur de ser ut för jag har inte tittat på alla de här. Får bara välja en och se vad det blir. Precis, men jag tänker mig att jag vill göra en ko här, image cow. Det verkar spännande. Mm. Jag kopierar den. Ja. Och går in i editorn igen. Editorn och så kopierar jag över till det blir image cow. Image cow. Mm. Och sen så ska den vänta i en sekund, säger jag. Visst. Sådär. Då så, ska vi ta och ladda ner den koden? Ja. Och då har jag laddat ner den. Så jag öppnar den i Findern och drar över den till Microbiten här, ska vi se. Ja, och den blinkar här. Och nu håller den på att ladda över.
Så ska vi se här. Och där stod det Carl. Och där var det den här bilden på en ko. En lite märklig bild. Lite abstrakt. En abstrakt ko. Men i varje fall, på det här sättet så kan man komma igång med att programmera Python på Microbitten. Och det finns som sagt den här väldigt fina tutorial-instruktionen i dokumentationen. Ja. Och vi har tittat lite grann på hur Redditon ser ut.